Ja, jag åkte ner hit för att jag ska få träffa Tony och jag har lite frågor och jag har lite saker jag vill gärna ta upp med honom i det här. Tony ska få förklara sig kanske lite grann. Det finns vissa saker jag förhuvudtaget inte riktigt förstår. Så att... Här ligger jorden, det återstår att se om det är så idag. Hur är det med, alltså nu byter vi ju käke, så det var inga mellanmål till exempel. Stämmer bra. Du är ju väldigt sträng när det gäller det här med att vi ska äta det som står där på våra kostscheman där. Du vet, jag är ju lite picky med maten, va? Inte det att jag inte äter allt, utan det är snarare det att jag vill äta allt. och dessutom så lagar jag ju mat. Egentligen är frågan om, ska man träna för att äta eller ska man äta för att kunna träna? Det är ju den stora frågan. Man ska äta för att kunna träna i slutändan. Ja. Det är odiskutabelt. Bra. Då undrar jag, vad lyssnar du på för musik? Om vi tänker på det, deaf-period. Är det deaf metal eller? Det här ska bli så kul. Det är fredag och vanligtvis så håller vi på att pusha varandra på vår WhatsApp-grupp. Men nu ska alla komma hit, hem till mig. Det ska bli skönt att dela lite erfarenheter. Men som välkomstdrink, proteinvatten. Gott kanske var jag överdriva, men... Hej! Kalle! Vi gör så. Tja, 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 tja. In. Absolut, tackar. Att göra fredagsmys inom ramen av 16 Week of Hell, det är ju en utopi kan man säga. Det blir fredag men det blir fan ingen mys. Det är bara fredag. Och där är du! Där är jag! Gud, vad härligt! Jag ska hjälpa gänget lite grann, kanske få maten lite mer lustfylld. Det är ju verkligen att koka soppa på en spik just nu. Men man kan ändå få det lite roligare. Hej, Sassi! Hello, darling! Kom! Kockarnas kamp, kockarnas kram. Kockarnas kram. Alltså, Alexandra Sassis genialitet i det här är precis vad vi behöver. Det är en kick vi får. Hon kommer att lägga till precis det här sista som vi saknar och som vi vill ha. Liksom. Mat! Är du hungrig, Kalle? Ja. Nej, jag är fan inte hungrig. Det har försvunnit för mig. Men hur gör man för att... Bandpassan smakar ju alger. Alltså jag höll ju på att spy upp den. Ja. Sen slutade jag med den ganska... Okej, okay. Det finns massa olika varianter. Ja. Men bandpasta är ingenting som du skulle äta med mat. Nej. Bra, tack. Alltså det sociala mötet här är ju fruktansvärt viktigt och betyder ju jättemycket för oss. Att vi får fylla på lite energi från varandra. Vi skulle behöva ses hela tiden egentligen. Skål och tack, Alexandra. Ja, verkligen. Gud, nu kör vi. Hej. Då är det några timmar till man försöker göra. Själv är jag väl mest orolig för att jag ska tyna bort snart och försvinna. Ni ser ju själv vad jag magrar. Jag är ju alldeles spinkig snart.